Sinonym R på utsidan, två Incredible Wine längre ut på namn, tre Maverick Dream upp som fjärde, sex Lennart Sjöhammar, tre Maverick Dream, andra ett Sinonym R, bit ner till två Incredible Wine, fjärde sex Lennart Sjöhammar, ytterligare lucka ner till fyra Unico Broline. Vi har det med i utgången av svängen. Vi kommer upp till passeringen för 500 meter. 3 Maverick Dream. Och travat 500 gör det på kilometertiden 10,6. Anför med två varv till mål där bakom ett Sinonym R. 50-talet meter ner till två Incredible Wine. I dennes rygg 6 Lennart Sjöhammar. Sedan följer 4 Unico Broline. 5 Gareth Boko, längst bak i 7 Global Winner, 8 Djokovic. Du som fortsatt är en bra bit före de övriga, 3 Maverick Dream för ett Sinonym R, 1000 meter kilometertiden 13,1. Maverick Dream för ett Sinonym R, fortsatt 50-talet meter ner till övriga konkurrenter, tredje 2 Incredible Wine. Fjärde, sex Lennart Sjöhammar, därefter 4 Unico Broline. I ryggen 5 Gareth Boko, Global Winner Djokovic avslutade tillställningen. Som för tätduons del har 1200 meter till mål. Pickvärde där fram i ledningen 3 Maverick Dream. 1500 kilometer tiden 14,3. Där bakom 1 Sinonym R. Team Maverick Dream ut på slutrundan, knappa kilometern till mål, man närmar sig aningen, en bit ner i andra spår nu, 4 Unico Broline. I ryggen 5 Gareth Boko, 2 Incredible Wine, 6 Lennart Sjöhammar på inner spåret, längst bak Global Winner Djokovic. Team Maverick Dream trummar på där fram i ledningen, ett par längder till ett Sinonym R. Därefter 4 Unico Broline, just nu tredje de två varven, kilometertiden 14,5. Med på innen 2 Incredible Wine. Här kommer 4 Unico Broline upp som andra, 3 Maverick Dream i ryggen, 4 Unico Broline. Bit ner till 2 Incredible Wine, 5 Gareth Boko här i mitten av svängen. 3 Maverick Dream, skuggar gör 4 Unico Broline. Den duon fortsatt en bit före de övriga, vi har de här vid upploppets början, invändigt 3 Maverick Dream. 4 Unico Broline försöker drylla in bakom, dryga under in till mål, 3 Maverick Dream upp utvändigt, 4 Unico Broline, 4 Unico Broline med grepp kopplat, kort bit kvar till mål, 4 Unico Broline.